Hej bloggen. Malla bakar negerbullar. Och de ser ut så här. Den här. Ser du eller? Nej. Ja, en platt negerboll. Lite missbildad. Här har vi lite. Men negerbullar inte stora som alla säger. Men de är goa. Här är de som är mammas. Hon gillar inte persiken. Hon gillar inte persiken. Nu ska vi få det. Det är en balla. Med fletiga negerhänder. Kladdiga. Och här är det. Mjukstuxer. Mina mjukstuxer. Sjung lite på låten. Finns inget med mig som inte är underbart. Det är så jävla underbart. Den täcker upp i form. Rullar det faktiskt här. Eller så är det smart. Vad heter det? Inte hårdare. Lösa inte det. Ja, finns det. Gör inte mer. Och sen ska man göra det här. I can't be. Det sjunger ju något. Men så ska vi äta den. De två. Den är liten som är min. De är skitstora. Nej, så det är inget skicka till Lisen. Vad fan? Hallå, eller? Ni kan inte skicka till mig, för jag sitter här. Nej, jag sitter där med nästet. Men nu är jag tråkig och världens tråkigaste video som ni kommer orka kolla på. Självklart kommer ni. Men